tillbaka, punktliga som vanligt, punktlig som vanligt. Och nu handlar det om den 13 oktober. Så, jag börjar med ett vitt vin, en Riesling från Tyskland. Och det är 2021 Bassermann Jordan, Deidesheimer, Leinhöle, Riesling Trocken. Och de håller till i Pfalz. Och det är blekt citrongrönt, det är aromatiskt, citron, lime, äpple, päron. En aning uns mandelmassa. Det är mycket våt stenmineralitet, det är friskt, stramt, rakt, rent och lätt. Härligt. Man klarar sig inte utan Riesling, tycker jag i alla fall. All right, vi fortsätter med Riesling och det är fortfarande Tyskland, men nu är det 2022 Wittmann, Westhofener Riesling. Och de håller till i Rheinhessen. Det här är medelintensivt citrongult, det är äpplepäron, citronlime, stenighet. Det är intensivt, det är rakt, skär igenom här med en friskhet, härlig syra, stramt och fokuserat. Underbart. Jaha, sen så ska jag vända bladet här, så hade jag ett vitt vin till. Och då är det från Frankrike och Olivier Leflève. 2019 Chassin Montrachet-Julien. Det är medelintensivt citrongult, det är mycket krut, knallpulver, gulfruktighet, fat, vanilj, söta kryddor. Det är djup och komplexitet. Det är mineraligt, stenigt, frisk, stram, koncentrerat, men i hophållet av strukturen. Koncentrerat, komplext, rakt, långt och lagra så att det kan få öppna upp sig och visa alla sina färdigheter. Härligt vin. All right, över på den röda sidan och vi går över till Kalifornien. 2021 Au Bon Climat Santa Barbara County Pinot Noir. Det är medelintensivt granatfärgat, det är rödbärigt, ganska djup doft med balans, det är blankt, det är kryddor, det är fat men mycket väl integrerat. Frisk syra, harmonisk, stadig men polerad tannin, det är en bra balans över helheten och det har lagringspotential. Och detta vin tycker jag är mycket prisvärt och därför får det en punk. Sen över till Italien och då hittar vi 2019 Vigneti Luigi Oddero e Fiei Barolo. Har legat 2 år i botti som traditionella stora faten. Det är heltäckande vacker granatfärg, det är julig parfym, det är rosor, körsbär, skog, örter. Mycket komplext, medicinala toner och mint. Det är ännu ungt i smaken med stadig tannin, hög syra, men elegans och balans anas runt hörnet. Går mycket bra att dricka redan nu, men dekanterade då först och drick såklart till mat. Annars kan man lagra det så du får öppnas upp mera och visa allt vad den har bakom all struktur. Nu över till Spanien och 2020 Super Sonico Garnacha från Bodegas Frontonio. Det är 95% Garnacha och resten Macabeo. Har legat 1 år i stora fat och 2 till 3 år i gamla franska fat av 500 liters storlek. Det är medelintensivt rubinrött i färgen, det är rödbärighet, körsbär, stenlera, skog, kryddor, mycket komplext.
Harmonisk smak, sötkryddighet, karamell, blommor, bär. Mycket bra struktur dessutom som ramar in. Och vinet har en lagringspotential. Och sen över till Sommier Champigny i Loiredalen, Frankrike. 2021, Domaine de la Mouche du Corse. Och det här är Cave Robert et Marcel. Det är ståltank och sedan lagrat vidare i ståltank 8 månader. Så ingen fatighet alls här. Det är djup purpurfärg, ung färg. Det är mörka bär, örter, rosor, ljusig frukt i smaken. Det är en stadig struktur fortfarande. Det är fruktigt, mycket gott och typisk för området. Och naturligtvis druvan Cabernet Franc. Det här är så pass prisvärt att det får en punk. Och sen ska jag avsluta med en mycket härlig favorit. Det är naturligtvis Sherry. Det är mitt älsklingsområde. Och det är Lostal en Rama Manzanilla. Det är blek citrongult. Det är intensivt. Doft av halm, salt hav, fruktighet, mandel. Det är komplext, det är mycket, mycket elegant. Och det är mandeltoner i smaken. Det är sälta, mineraligt, lång eftersmak. Det är balanserat, det är elegant och det är harmoniskt. Underbart vin. Älskar ju sherry och det här manzanillan är fantastisk. Och det får också en punk för den fina balansen, elegansen, mineraliteten och så vidare i helheten. Och det var faktiskt allt vad gäller mina rekommendationer den 13 oktober. Och naturligtvis som vanligt, jag och min assistent, vi säger lycka till med inköp. Och innan jag tar mitt avslutningsriff så ska jag ta en slurk av ett mycket kärt vin som heter Fitta Preta. Och det här är Branco. Det är från i Portugal. Branco betyder ju vitt vin. Och det är amphora fermented. Det vill säga amphora jäst. Vino Regional Alentejano. Och det är årgång 2021. Supergott vin. Mm, så gott. Det är mycket sälta, det är stramt, rakt och mycket härlig sälta i eftersmak. Typiskt sånt vin som jag älskar. Yes, det var det hela det. Så jag säger återigen lycka till och vi ses om en liten vecka.